I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Vi har samlats för att fira personsandakt i stilla veckan. En liten stund av allvar där vi får följa med och uppleva Jesu tid här på jorden genom Markus evangeliets texter. Låt oss be. Jesus, vår broder, en gång knäböjde du sömnlös i Getsemane, i ensamhet, grät och bad, svettades och blödde, i plågad maktlöshet, i väntans prövning. En ängel gav dig styrka, men det var en bitter bägare. Vi ber för alla som i natt vakar i väntan och i vånda, ängsliga och rädda, sömlösa medan andra sover. Vi ber för dem som svettas och blöder och jobbar hårt. Vi ber för dem som gråter i ensamhet. Om det inte går att ta deras bägare ifrån dem, ber vi att de må få känna att du finns hos dem, att du knäböjer vid deras sida. Amen. Jag läser från Markus evangeliets 14 kapitel, vers 32-42. Så kom de till ett ställe som heter Getsemane. Och Jesus sa till lärjungarna: sitt kvar här medan jag ber. Men han tog med sig Petrus, Jakob och Johannes. Bävan och ångest kom över honom. Och han sa till dem: min själ är bedrövad ända till döds. Stanna här och vaka. Han gick lite längre bort, föll ner på marken och bad att få slippa denna stund, om det var möjligt. Han sa: Abba, Fader, för dig är allting möjligt. Ta denna bägare från mig, men inte som jag vill, utan som du vill. När han kom tillbaka fann han att de sov, och han sa till Petrus: Simon, sover du? Orkar du inte hålla dig vaken en enda timme? Vaka och be att ni inte utsätts för prövning. Anden vill, men kroppen är svag. Så gick han bort igen och bad med samma ord. När han kom tillbaka fann han igen att de sov. De kunde inte hålla ögonen öppna, och de visste inte vad de skulle svara. För tredje gången kom han tillbaka, och då sa han: ja, ni sover och vilar er. Det räcker nu. Stunden är inne. Människosonen ska överlämnas i syndares händer. Stig upp och låt oss gå. Här kommer han som ska förråda mig. Vi sjunger psalm 45. Thank you.
läsa från Markus evangeliets 14 kapitel, vers 43-52. Medan Jesus ännu talade kom Judas, en av de 12, och med honom en folkhop med svärd och påkar, utsänd från överste prästen och de skriftlärde och de äldste. Förrädaren hade kommit överens med dem om ett tecken. Den som jag kysser är det. Grip honom och för bort honom under säker bevakning. När han nu kom dit gick han genast fram till Jesus. Rabbi, sa han och kysste honom. Då grep de Jesus och höll fast honom. Men en av dem som stod där drog sitt svärd, slog till mot överste prästens tjänare och högg av honom örat. Då sa Jesus till dem: som mot en rövare har ni gått ut med svärd och påkar för att fängsla mig. Var dag har jag varit med er i templet och undervisat utan att ni har gripit mig. Men skriftens ord skulle gå i uppfyllelse. Alla övergav honom och flydde. En ung man som bara hade ett linneskynke på sig ville följa med Jesus. Honom tog de fast, men han lämnade skynket kvar och sprang sin väg naken. Låt oss tillsammans be Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Mm.